Innan vi går till bandkniven så ska jag visa saxgreppet. För man blir rätt trött i handen. Då finns det ett annat grepp du kan använda. Om du håller kniven så här vanligt, då pekar ju äggen utåt så. Men istället så håller vi handflatan uppåt och så vänder vi på kniven så att äggen pekar åt fel håll, så att säga. Så här. Och så trycker vi händerna nästan in i bröstkorgen här. Och så är det som en häcksax. Så här trädgårdssax ser det ut som, eller hur? Man drar mot varann. Och när man blir bra på det här, då är det som att man nästan håller fast den här handen, knivhanden mot bröstet. Äggen pekar så nu. Och så drar du egentligen bara pinnen och så håller du bara emot med knivhanden. Och det här är lite knepigt i början innan man fattar hur man ska göra. Men när man väl har kommit på knepet, då är det jätteskönt. För då blir man inte alls trött i handen. Och så är det ganska lätt att tälja ganska mycket. Väldigt skönt grepp tycker jag brukar tälja för. Nej, nu blir det bandkniv.